Vi gaminggrannar åker hem till er för att kolla in era tv-spelsamlingar. Häng med oss på resan, för nu kör vi! Ja, vi har åkt uppåt i landet. Vi befinner oss lite norrut igen och här ska vi träffa Robin som är nästa spelsamlare vi ska invadera. Ja, vi träffade ju Robin på Retro Gathering 2012. Ja. Var det? Ja. Vi fick till och med signera en affisch där, en Metroid-affisch. Alltså den räknar med att jag ska hänga där. Ja, häng inte den! Den måste vi få se här, att den hänger upp och att den sådär. Så det är lite kul. Vad samlar Robin på? Du som... Vi fick ju se lite bilder då, han hade ju allt möjligt. Ja. Att det inte han har något speciellt, utan han har en väldigt bred samling. Ja. Mm. Mycket statyer hade han också, fattig är det så. Ja. Han har väl även ett filmrum vi tänkte väl kolla lite grann på också. Kan sitta i stolar där. Ja, precis. Så, spännande. Vi invaderar som vanligt. Nu kör vi. Ja, här ska han bo i den megamän blåa dörren. Det ringer väl på. Är den hemma, tror du? Ja, det hoppas jag. De brukar vara det. Ring igen. Ring igen då. Men... Ja, då har vi hamnat hemma hos Robin alltså. Ja. Och vi är mätta och belåtna. Han stod faktiskt och lagade mat här och sen bjöd han på tårta. Så vi känner oss riktigt välkomna. Ja. Och vi har väl förstått här att specialutgåvor, det är lite din grej känns som. Ja, det har liksom drivits av en. Ja. Av en liten anledning. Jag ska se. Vi ser väldigt många coola utgåvor här. Väldigt mycket gubbar och figurer och kartonger. Ja. Men vi kommer gå in lite närmare på varje bit här småningom. Men det ser riktigt kul ut faktiskt. Mm. Ja, vad säger du Robin? Ska vi hugga igång på en gång? Ja, vi tar det. Då kör vi. Det är, sagt, det är mycket specialutgåvor i den här hyllan och det tycker jag är riktigt snyggt. Vi kan börja bara lite spontant här. Här har du någon Halo Reach specialutgåva då, eller? Ja, visst. Det är från 4:an. Ja. Har du spelat den? Ja, jag har spelat den. Ja. Okej spel, men... Ja. Den är lite efter än vad Halo 3-masken var som alla... Ja, precis. Den Legendary. Man vill inte ha hjälmen framme. Nej, för den... Det var så roligt att den här hjälmen var på gång som intresserar tyvärr. Det skulle ju vara jättelimiterad i början, men det var ju sån här grej som det fanns. Jag vet inte hur många ni hade på game, men det låg i hjälmar överallt nästan. Jag tror min är numrerad till nummer 526 138 eller någonting sånt där. Väldigt limiterat. Ja, jag känner mig stolt över min hjälm hemma. Och så Gears of War här, riktigt läcker. Är det, vad heter han? Dom, vad heter han? Marcus Phoenix. Marcus Phoenix heter han. Riktigt, inga dåliga biceps där får man tillägga heller. Riktigt snygg. Det var den som hängde med... Ja, ah, det är en annan så jättelåda. Epic Edition. Ja, just den svarta med en stor röd skalle på. Ja. Den är förrådet någonstans. Och grej, vi hoppar här då. Är det okej om man tar ut dem här? Ja, absolut. Det är bara jag ska försöka och inte tappa dem. Nej, det här har vi då Arkham Asylum, säger man va? Jo. Riktig skit. Nej, jag tyckte det var bra i alla fall. Det var inte lika bra som... Spelet är bra, men... Ja. Jag vet inte. Du har ju Batarangen här. Wow! Ska vi testa den? Det är bara plast, du ser. Åh, nej, vad tråkigt. Jaha. Det skulle vara metall. Ja, nej, det är bara jättebillig plast. Ja, det var faktiskt lite dåligt, faktiskt. Det var lite B. Det vill man inte ens ha framme. Men nu är jag helt borta. Det här är första spelet, eller hur? Ja, visst. Vad heter det andra sen? Arkham City, ja, precis. Fick du ju en kartongens? Ja, den står och spelet står nog. Ja, det var lite B faktiskt. Ja, det här var man besviken över. Man trodde lite att det var coolare än så här, men... Ser vi få in den här igen. Så. Det är väl som en specialutgåva, att ibland så får man mycket och ibland får man lite. Så att säga. Här har du spelat Emily Witcher 2. Mm. Du klarar upp det, va? Jajamän. Den här var tung. Ja, alltså... Det kanske är det man ser där i, eller? Jag vet inte, det här är ju också helt värdelöst. Utan... Jag vet inte, vi öppnar den här också, eller? Om du håller där då, så håller jag... Det här är liksom allt. Det är liksom bara... Jaha! Det är bara... Nej! Jag trodde det var att det ligger något... Jo, men det gör det ju. Ja, men alltså, det är ju bara en gubbe i en ask. Vad ska jag göra med den där? Jag vet inte. Finns det något mer här i, eller? Ja, det är väl det med boken och skit. Men alltså, men alltså själva grejen att det här är ju bara... Ja. Jag tror vi har den mest effektiva unboxing-videon. Men jag tror så här roligt att... Ja, man ska... Ja, okej, så här gör man. Okej. Det här var ju mäktig. Oj. Det här är flott. En bok, eller? Så det är liksom ingen figur eller... Du har inte skollat eller? Nej, jag har inte tittat. Nej. Ska vi kolla, Emily? Öppnar du? Vågar vi? Är det okej här, Robin? Man trodde att det här skulle vara en figur liksom. Man kan ta fram, det ser cool ut liksom. Ja.
Men har det varit snygg artbok? Artbok kanske man säger. Ja, någonting. Ja, det luktar så här ny. Ja, det luktar ny plast. Den här är alltså inte mint längre. Nej. Alltså, det finns lite mindre under här också. Jag tror det är någonting under. Det får. Vi kanske gör vad komplicerade de gör de här boxarna nu för tiden. Jag gör det i soffan tror jag. Jag tror att det ska vara något mer skräp än den. Du är så rädd. Det är en vikport kanske. Ja, där har vi det. Sen är det ju ett halsband. Och där är spelet, ja. Med draken. Ja, visst. Nice. Nej, kanske inte en jätterolig utgåva, men... Har du spelat spelet då, Robert? Ja, jag börjar spela. Klisterbärken. Jag spelade aldrig ettan, det var ju på PC det, så att... Nej, jag har inte ettan. Man hängde liksom inte riktigt med vad det handlade om, men... Det verkar bra, så... Ja. Jag ska väl någon gång. Fick du ihop den här, om ni? Så jag tror den röda ska vara utåt. Det är alltid svårare med specialboxar när man ska... Det går inte få ihop igen. Nej. Nu var det här ganska tacksamt, tror jag. Så! Ska vi fortsätta resan? Mass Effect 3? Jag vet inte varför jag köpte det här riktigt. Men vad är det som lockar med de här specialutgåvorna? För det är som så många, är det något speciellt sådär som du känner? Ja, vi tar det sen. Ja. Jag ska avslöja hela hemmet. Ja. Nej, det här köpte jag bara när det var en snygg låda. Det var ju jättesnygg. Ja, för PC och Xbox fick väl DVD-format? Ja, den har en annan. Riktigt snygg. Ta precis fram den där så kan jag för också. Men så fick ju PS3 en helt annan form på kartongen. Och den är ju 1000 gånger mycket roligare. Ja, den var snygg. När den annorlunda får. Och den är inplastad. Ja, den är inplastad. Mm. Det är som är roligt att jag fick reda på att den skulle vara ganska begränsad. Så jag tänkte, fan, den måste jag ha. Och det blir så många så är det skitsvårt att få tag i sen. Mm. Den kostar 9,99 kronor. Så 2 veckor senare så var den ner på 6,99. Ja, det är tråkigt. Och så lite senare så var den liksom på 4,99. Och sen var den på 445 nu liksom. Fast det där, man vet ju aldrig med specialutgåvor. Antingen så blir det så, eller så hade han kunnat lägga för dubbla pengen om två veckor efter release. Så att, det var ju samma sak med Bioshock 2, den stora lådan. Den kostade ju 1000 spänn också. För övrigt en jättesnygg utgåva med LP-skiva och planscher och allting. Men vad var det, 49 kronor tror jag. De sålde den för som billigast. De ville nästan skänka bort det. 29 kanske var till och med. Ja, då skulle man ha köpt det. Men om vi går tillbaka till Mass Effect där. Mass Effect 1 här. Den här är ju däremot ganska klurig att hitta idag. Ja, den där är inte helt lätt. Den har ju gått från allt från typ 300 upp till 2000 när jag sett på Tradera. Oj! Ja, den så den, och den här, jag visste, den här har jag som tur är hemma också i hyllan. För jag visste inte, den där jag såg i Mass Effect var att det är BioWare som har gjort Knights of the Old Republic. Precis. Som är ett jättebra spel. Nej, jag köper Limited Edition. Och det, ja... Det var ganska bra köp. En bra känsla. Men Mass Effect 3 då, som du säger, det hittar du ju vart som helst idag. Så det finns Mass Effect 2 där också, Andreas, med. Ja, precis. Det har jag ändå gått igenom. Och den är ju vanlig N7 Collector's Edition. Mm. Det är två stycken där. Nej, det är trean jag ser som är lik tvåan. Och det här hatar jag när de gör också. När jag gör en sorts. Jag så gör de en annan. Mm. Och där har vi samma Gears of War. Har du... Ja, precis. För kolla här nu. Nu har vi en sån här... Den är snygg, tycker jag. En plåtlåda. Med plastsliv. Mm. Och sen kommer Gears of War 2. Bara, ja, den är skitsnygg, men det är inte samma... Det är papp, liksom. Ja, precis. Det är en papplåda. Och sen bara... Ja, men vi fläskar på den lite med en sån här också, för att... Ja, så... Men du får det ju snyggt i hyllan ändå. Vad hittar David? Vi har alltså hittat hans retrohörna. Så här sitter man som en kung liksom. Du har inkopplat alla gamla konsoler här då. En Xbox, tänkte jag säga. Vad är det för en GameCube, en 64, Super Nintendo med tjock-tv då. Så... Naturligtvis. Självklart, det är så man ska spela gamla spel. Så att vi drog igång ett Wave Race här. Ska se, det var inte igår man spelade där faktiskt. Ja, det är du gammal Nintendo SM... Pro på, va? Ja, jag var ju med Nintendo sen 2002 eller något. 2003 tror jag det var. Och då spelar man det här jäkligt mycket. Får visa att du kan det fortfarande. Vann du? Ja, jag vann faktiskt året jag var med. Men jag var nära på att åka ut i just Wave Race. För att jag ramlade i båda mina åk. Men då fick jag så pass bra tid. Att... Jag måste ha jävligt bra i så fall. Man kan ramla och vinna. Det var bara snabbt starten. Ja, det var en väldigt dålig start där, alltså. Men det är en bra spel, alltså. Har du spelat det här mycket, Robin, eller? Ja, lite grann faktiskt. Men jag tycker nog 64 var inte det bättre. Ja, jag gillar nog mer GameCube faktiskt. Det är så, ja. Ja. Men kan du med, hur fan gjorde man tricken nu? Oj, så gjorde man inte. Man skulle dra spaken på något sätt, när man... Fast det var ju annat med kompa 64. Nu ska vi se om jag kan göra en volt här, då. Så, där gjorde man. Så kan man lägga en turbo också, sådär. Ja, det här är ett bra spel, alltså.
Ja, Forza-spelen säger jag att du har spelat sedan starten också. Det är första Forza, antar jag. Ja. Till första Xbox och så går du vidare. Två. Men du har spelexemplar också eftersom att... De står där borta. Mm. Det här är webbladd. Ja, men det är ju smart sätt att köpa. Jag känner igen det här från några andra samlare. Att ha ett samlare, ett spelexemplar liksom. Men köper du alltid båda samtidigt? Nej. Utan du köper... Det här var det så. Forza spelen, det var kul att ha dem inplastade. Mm. Så bara, de köpte i efterhand alltså? Nej, de köpte först. De köpte jag köpte spelen, jag andra. Okej. Okay. Jag tänkte falla kan kul att spela någon gång också. Den här har jag missat i Dishonored-lådan. Mm, jag visste inte. Vad är det för häftigt med den här? Vad heter det? Tarotkort. Jaha. Jag har inte öppnat den än så. Mm. Jag har inte spelat det här spelet än. Inte, jag har inte heller spelat det. Jag har spelat. Ja. Var det bra? Det är bra. Ja. Men lite för mycket smyga. Jag tycker inte om smyga så mycket. Men det här? Är det här man får med en plasmakatter? Eller? Jo, visst är det. Pistolen, ja. Hur fan får de plats med den där? Ja, den är inte så stor. Hur får man plasma med den där? Ja, men det finns ingen bild på den, det var ju synd. Men det ska ligga en plasmakatter i den här. Ja, visst är det. Den här har jag stått och hållit i för typ så 250 spänn och bara... Nej, för det var billigt. Ja, men det tar ju sån plats i hyllan nu. Det här tar ju plats som fyra spel eller någonting. Ja. Så man får, men den var snygg, Dead Space. Det är bra spel också, så att det är kul att... Kommer ni ihåg den här? Det var ju synd att den var inte öppnad. Ser ut som en bok? Den. Boken. Den här, filmar ju vi, jag vet inte, det ser ut som det här filmar vi ju en av våra första filmer på game. Ja, det var väldigt tidigt. Men den här är ju ganska fin, det som det är. Ja, alla de här författare, att det ser ut som en bok så är det en smart tanke. Jag tycker den är jättefina. Den är tjusig. Ja, just det. Och så ligger de sådär. Så ligger de där. Ja, som får böcker där. Och vi förstod ju kanske inte när vi filmade den här första gången att det här var spelet. Men vi trodde man fick en film med grejer. Ja. Vi fattar ingenting. Ja, den är läcker. Det är det som är kul med specialutgåvor. Det ska vara lite klurigt. Ja. Mm, man ska inte riktigt veta vad det är. Man får. Nej, precis. Får man något spel eller? Och nu ser jag en till grej här som jag har missat. Eftersom att... Jag ska inte så. DMC här. Är ett spel jag tycker var fantastiskt bra. Men vad är det här för utgåva? Son of Sparta Edition. Ja, man får den här. Jaha, coolt. Visa för kameran där så. Oh, snygg. En bit plast. En bit plast. Ja, såklart. Det var snygg framsida, ja, verkligen. Den var jättehäftig. Mm. Sen ser du ett spel, David, som du vill klämma på, tror jag. Det var de här tre som släpptes egentligen lite samtidigt, känns som The Last Story, Pandora's Tower, Xenoblade Chronicles. Mm. Där vill du spela. Och alla de, nej, jag har bara spelat den här faktiskt. Är det båda den du spelar? Och då har alla tre specialbox, vilket är lite coolt. Den här var ju, alltså, gud vad snygg den här. Ja, den är mysig. Den är så sjukt snygg. Den här får man med lite roliga grejer. Och det som är kul, den här får man ju med en röd handkontroll då. Ja, just det. Lite snyggt. Den här får du med en väldigt tjusig. Ja, som är tall. Jäklar, snygg. Ja, Robin, vi har bett oss lite längre ner i hyllan. Och då måste man ju fråga såklart. Vi ser ju väldigt många GameCube-handkontrollskartonger här. Varav detta? Det är bra att ha. Ja, men det är ju det. Man vet aldrig när det tar slut. Nej. Men du har det kontroller du har köpt en gång i tiden och sen har kvar liksom. Ja, jag sparade. Ja. För att det till och med sån här grej, jag tror nästan jag slängde de här kartongerna på min tid när jag köpte. Det är sånt där man önskar att man hade kvar. Faktiskt. Alla de där är ju nya att använda. Jaha, det är nya att använda i alltså? Ja, de är inte använda. Okej. Okay. Till och med Waybirdsen också? Ja, de är nya. Coolt. Och så lite Donkey Kong. Andreas samlar ju på Donkey Kong, så det är kul för han. Mm, jag såg någon Donkey Kong-pack där uppe också, Nintendo 64. Ja, just det. Längst upp där. Högst upp här, ska vi se. Där har vi den. Men det är snygg också. Fick man med ett expansions pack också till 64 här. Ja, det följer med. Du har de här, Andreas, va? Ja. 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 Då ska vi se, sen såg vi... Vi kan se här lite. Det här var lite mer... Den är lite ovanlig, vet du. Vi ska se, Zelda... Vad heter det? Four Swords. Oj, nu river vi här också. Har du spelat någonting eller? Nej, inte alls just. Nej. Utan jag startar igång den här gången. Sen det här är ju underbart. Det är roligare att vara fyra liksom. Det här är ju underbart. Jag har faktiskt inte spelat, jag har det här spelet men jag har inte spelat det. Det är Odama. Du får med mic då. Sen kan man väl styra... Man ska prata med kulan på något vis. Ja, precis. Men det är ett strategi-flipperspel, hur man nu får ihop det här. Vi kan lägga lite gameplay här men... Det känns som det här borde jag testa faktiskt. Jag tänkte så. Jag har inte öppnat den. Nej. Det är väldigt rolig, udda titel till GameCube faktiskt. Och där visste jag inte ens om att det fanns en specialutgåva. Crystal Chronicles till GameCube. Det är bara spelet, så får du med den här. Är det man får med linkkabeln typ då? Ja, det är till, som man kan spela med. Men jag tror inte den här är allt för vanlig, tror jag inte. Jag har inte sett den. Jag tror spelet är ganska värdefullt i sig faktiskt. Jag har faktiskt ingen aning vad det kan vara. Nej. Det var kul att du hade... Ja, förlåt, vad sa du? Det var ganska roligt ändå. Ja. Spel. Kul att du hade lite specialgåvor på GameCube faktiskt. Och även den där är en klassiker. Gameprislapp är kvar här också. Jag sitter den där för att
visa vilket fynd det var. Är det mervärd idag eller? Ja, det är det. Den är väl nioan, men... Ja, min är skärpen med där också, ja, i den där. Nej, också, nej, helt nioan. Ja, oh, nice. Den här retro... Den är, ja, jag tycker snygg den är. Ja, den är jättesnygg den. Väldigt, väldigt snygg. Bra skick du hade på lådan där också. Och en del kartonger med Xboxar ser vi här ovanför också, specialutgåvor. Och Robin sa precis att det ligger ju faktiskt Xboxar i alla de här också. Så helt nya, oanvända. Star Wars där, den är ju riktigt frän. Det var ju inte så länge sedan den kom. Är det senaste tillskottet eller? Ja, det blir senast. Det blir senast, ja. Nej, vänta nu. Halo 4 senast. Halo 4 den var det senast. Gears of War, det är ju den röda boxen där. Halo Reach, var det den du hade? Ja, den. Det är den du använde själv. Ja, så den lådan är faktiskt tom. Jag måste ha någonting att spela. Någonting att spela. Så du är inte så rädd för Red Ring of Death? För nej. Du har lite backups. Men är du inte sugen på att ställa upp just den Star Wars då? Jo, den faktiskt, är ju riktigt frän som är guldkontrollen. Ja. Jag får köpa en dublett och ställa. Men är du lite så rädd om dina specialutgåvor? Du vill gärna inte öppna dem liksom. Nej, du vill behålla dem. Det är fortfarande en anledning. Ja. Men lite figurer har du ställt upp. Där har du i alla fall öppnat vissa kartonger. Vi ser ju det som släpptes tidigare i år här. Bioshock Infinite. Där har vi ju den här inga Songbird. Den var ju riktigt snygg. Ja, den är häftig. För i lådan, då, alltså lådan är väl kanske, vad kan man säga, sådär stor ungefär va? Ja, så jag blev så förvånad när jag såg vingarna där. Men de sätter man på alltså. Den är jättesnygg. Ja, ja, den var riktigt, riktigt fin. Sen har vi den, en Cloud där. Är det också från någon utgåva eller är det... Nej, det är bara en... Det är bara en vanlig... Bara en staty. Det är bara en vanlig, Emily. Bara en vanlig. Men vem är han till vänster då, Emily? Ja, den där Crytek, kan det vara... Det här är inga som du gillar. Vad heter det? Ja, jag gillar inte den serien. Gör du inte det? Inte jag heller. Nej, då vet jag inte. Inte jag heller. Vilken är det då? Crysis. Ja, Crysis. Vänta, Emily, jag såg en liten grej ovanför där. Vi ser ett Metal Gear sticker ut där mitt ibland. Är det specialutgåva man tror på Metal Gear Solid 1? Till PC. Till PC, okej. Okay. Snygg. Riktigt snygg. Mm. Ja, den är inte så vanlig kanske. Jag vet. Nej, jag vet inte. Den får du fronta istället. Ja, men vart? Får inte plats för alla Xboxar här. Så. Hade du något mer där, Emily? DS? Ja, du tänker hyllan här, ja. DS, samling. Ja. Ace Attorney, Phoenix Wright. Skattkista där ju. Ja, skattkista. Monster Hunter. Oh! Snygg! Ja, cool. den här är inte så vanlig. Så den är med Wii Speak och Classic Controller. Den är en liten gubbe. Men den var oöppnad, eller? Ja, den är. Öppna. Nej, jag skojar. Det är riktigt mysutgåva att man liksom öppnar kistan där. Det var riktigt, riktigt snygg faktiskt. Ja, det ser ut som lite som en kista. Ja, verkligen. Drak in här. Väldigt snygg, måste jag säga. Vad mer där? Vi lär oss mot lite Nintendo 64 här, ser vi också. Jag tänkte på den där också. Det är också något var som den har Kunneboken, va? Släpps tidigare i år här. Hade ni den kartongen förresten? Ja, den står där nu. Hämtar du den, Andreas? Jag kan hämta den här borta. Och det är ett spel som är väldigt nytt, om man säger så. Mm. Men redan väldigt värdefullt, va? Är det inte det? Ja, den Wizard Edition, den såldes väl för runt 800-900, eller? Ja, 900 tror jag. Ja. 800-900. Men samma dag spelet släpptes så låg den ute för 1500 i stort sett överallt i världen. Men var det här med en annan utgåva då, eller? Ja, den ligger där i. Aha. Och så i spelet. Ja, du har öppnat den här. Ja, jag såg att den var... Nej, det var bara lite försiktigt uppe på den. Ja, för i spelet Ni no Kuni så har man ju den här boken. Och låser upp sidor allt eftersom. Men om du köper specialutgåvan kan du ha boken, kan du ha boken framför dig. Så slipper du gå in i pausmenyn och kolla. För det finns ju hur mycket information som helst. Ja, den där har väl ökat i värde redan nu. Den går väl för mycket mer än vad den... Det är väl 2000 nu för en sån här antal. Det är så det ska vara med dem. Alltså det... När det är limiterat. Ja. Så det är väl tänkt att det ska vara i alla fall. Det har blivit så nu tyvärr på sistone tid att de här specialutgåvorna är ju inte limiterade, om man säger så. Nej. De är limiterade, men de finns ju så mycket så att det blir olimiterat. Fast samtidigt får man väl kanske tänka på när det är Collector's Edition och Limited Edition. Ja, just det. Mm. För Collector's Edition är ju någonting till samlarna, medan Limited är ju... Ja, det ska vara begränsat. Ja, det ska vara. Så. Men jag vet inte. Jag tycker det bara står så på boxarna, men det... Ja, Nintendo 64 ser ut att vara någon favorit. Ja, era också. Ja, det var där jag kom tillbaks efter att ha missat Super Nintendo. Ja,
Har du sagt att du satsar på LazyDisc där istället för Super Nintendo tyvärr? Ja, jag gick filmvägen där ett tag och då vart det ett litet skutt åt sidan. Conker's Bad Fur Day. Fantastiskt roligt spel. Ja, gud ja. Kassa toalettpapper var det. Ja. Den där låten är hur bra som helst. Ja, Bajshöger som sjunger. Ja, det är fantastiskt bra. Ställde du åt fel håll där, Emelie, eller? Nej, den stod på rätt håll. Den var det, ja. Ja, den är lila. Ja, den är lila. Den ska synas lite mer, Mila. Ja. Mm. Ett Super Nintendo-spel såg vi här, och det var inte vilket spel som helst. Det är ett av dina favoritspel, Andreas. Ja, det där är ju... Kan den här musiken har jag hört mycket. Ja, nej, det har jag ju spelat ofantligt mycket. Ja, det är jättebra spel, verkligen. Man får börja här om, för börja här med att gå på Super Nintendo och börja sen. Dyrt. Och sen har vi lite... Nej, upp och ner. Nej, men det blir bra. Det där fixar någon till. De har lärt sig när vi kom och spelsamlade försök. Jag får städa en timme efteråt. Och vad var det här för någonting då? Det här var någon... Ja, just det. Zelda flöjten. Guldlåda. Ja, det är bara öppna. Ja, det är bara öppna. Tjohej. Kan du spela så får du gärna prova. Ja, nej. Oj, nej, men du får slita upp det här. Jag vill inte... Rich. Vi ser. Är det officiell grej, eller? Det var väl nästan bara såldes i Australien, tror jag. Jaha. Mm. Det är på någon sång, det är till och med lite noter. Ja, det här måste vi, om vi får så måste vi prova. Det här måste vi prova. Ta-da. Jaha, hur gör man då? Andreas ska hålla noterna. Ja. Nej. Ja. Vart är de här noterna? Vad ser jag på noterna, Andreas? Så här då, spelar du på någon sång och de visar dig vilka hål du ska hålla för. Ja. Det låter fantastiskt bra. Så hade du även Zeldas lullaby här. Jag vet inte om jag var en ocarina expert, men... Vad är det spelet som följer med? Det är det han saknar, det där. Jaha, det här är till... Det är guldvarianten av Tetris. Vart låg det där spelet? Det låg i... I den här kartongen. Ja, i... Ja, det är ett nytt... Det är nytt... Okej, jag trodde det var någonting till... Ja, jag trodde det var Ocarina of Time 64. När alltså Ocarina of Time till 3DS-en, ja. Ja, visst. Ja. Ja, och det är den australienska... åldersmärkningen där, va? Ingen aning. Det roliga var när man kollar här så ser det ut som Samus visir, tycker jag. Den där, om ni förstår vad jag menar. Ja, man tittar snabbt. Hur mycket 3DS-spel har du också? Är det en maskin som går varmt hemma? Absolut, den har jag med mig överallt. Ja, det är väldigt mycket 3DS-spel. Ja, otroligt mycket. Brukar inte folk ha, tycker jag. I alla fall inte våra kompis. Nej. Jag tycker det är bra som helst maskin, alltså. Jag spelar min också jämt hela tiden. Så. Jag köper alla spel som jag tycker verkar intressant. Ja. Men ska jag se, vad är här då? Nu kommer det här syndrom igen, att man har... flera utav. Det är ett vanligt samlarsyndrom. Nej, det har varit så. Den här köpte jag bara oöppnad för jag har konsolen där uppe. Okay. Sen vill jag ju spela spelet, så vi köpte den. Den här ska jag ju bara höra ihop med. Men den där har blivit lite värdefull genom åren, va? Ja, den är inte så lätt på tag. Den har nog värd en tusenlapp om inte mer just nu. Mm. Det är alltså Super Mario All-Stars, fast på Wii. Ja. Med soundtrack och bok och grejer och sådär. Och sen har vi... guider annars där också. Ja, vi kan se. Den här är den som de flesta... spelar har idag. Ja, den är det. Hyrule Historia. Jag har inte öppnat den, men jag ska. Ja, men det är så här, jag känner också nu. Om jag köper den här så kommer jag typ öppna den, bläddra en gång i den och sen kommer den. Man vill ju som se hur man ja. Ja. Så att, ja, det är mer här då. Vad ligger grejer ja, det där är det. Oj, vad är det här? Det är en nyckel som man följer med till guiden. Hängde det? Ja, till guiden? Ja, det är till guidebok. Den är väl också här. Kul. Och då är det den på andra sidan kan man anta då. Om man spelar spelet så får man reda på vad det här är för någonting. Jag har faktiskt ingen aning. Nej, då ska vi inte säga någonting. Jag har inte spelat spelet. Spoiler alert. Men du vill väl veta vad det är, antar jag. Ja, den har man koll på. Jaha. Vad har vi med då? Mario 3 Land, Binding 2, Halo Reach, World of Warcraft. Oh, nej! Mycket guider, måste jag säga. Är det sant? Oh. En brawl guide? Mm, visst du. Gillar du spelet, eller? Jag har inte spelat det alls. Nej, oj. Ja, jag tänkte också det här häromdagen. Jag har aldrig spelat det. Det är underbart. Det är inte lika bra som Melee, enligt mig och Andreas, men... Ja, det var ju spela sönder. Ja, gud ja. Det spelar man för mycket. Diddy Kong, Donkey Kong. Snygg. Men det är så konstigt det här spelet, för man spelar ju något sådär side-scroller på något vis. Ja, precis. Det är ju värsta äventyrsläget där. Ja, jag vet inte. Så det var mer kul, David. Ja, The Golden Compass. Ja, visst är det. Det känns som att titta billigt på game, här, kanske. Ja, den här har jag verkligen använt, kan jag säga. Det kom på jävla. Oj, vad snygg. Och satan. Andreas, jag tror du ska köpa den där, kanske. Ja, den där är skitfin. Men poster också. Ja, den där. Det är jag tycker jag är spännande. Kolla bak. Oj. Jävlar. Jag har som bara har som en tag. Den ska nog hem och jag tror jag. Det var riktigt snygg. Spelet är hur bra som helst. Ja, det är jättebra. Det kommer till 3DS snart här också. Ja, då ska jag köpa. Oj. Ja. Songbird. Det var den som hörde till den vid lundan här. Wow. Vi öppnar inte den så att du inte har spelat spelet så att ja, just det inte blir några spoilers. Spoiler för mig nu.
Och Tomb Raider där. Köpte du någon fet utgåva utav den också så du fick med den här, eller har du köpt den? Jag köpte plåtlådan med figuren. Ja, men fick du med den också där? Nej, jag köpte löst. Den var snygg, den var snygg. Vi öppnade inte den heller, vi har inte spelat. Nej, just det, ni har inte spelat. Ja, men det finns ju mer att kolla på. Ja, det är mer. Om vi flyttar lite på den här så har vi ännu mer. Åh, jäklar, jag har inte sett dem ens. Jag tänkte inte på det. Vad har vi mer här då? Final Fantasy, Witcher, Zelda, Twilight Princess. Ser du någon David? Jag ska dra ut här med Metroid. Oj, har vi Metroid? Det kan vi alltid kolla på. Ja, trilogin. Trilogiguiden. Osäker på om jag har den faktiskt. Jag tänkte säga det, har du den? Ja, jag har varit lite dålig på att köpa den nyare som har kommit. Och så har vi Outer M. Oj, den har jag. Den är snygg. Och så kan vi göra en rolig jämförelse här bara. Ja, men Mass Effect 1, skitsnygg. Så, ja. Mass Effect 2, ja men ja. Men är det guider du läser Robin när du spelar? Eller är det bara kul att ha? Det är kul att ha. Jag tittar dem ibland sådär. Men du tar lite hjälp bara när du spelar liksom. Nej. Sådär. Inte mycket. Ja, jag försöker klara mig så gott det går. Ja. Men... Ska vi säga att Mass Effect 1 och 2 är lika stort som Mass Effect 3? Eller hur ska vi... Det kändes inte som det i alla fall när man spelar. Trean är inte dubbelt så bra som de andra spelarna. Jag vet inte vad man ska säga. Vi får nästan filma lite närmare här också. Det känns som att du spelar väldigt mycket nytt. Du spelar inte så mycket retro eller? Nej, det är för dyrt. Det är för dyrt, det är för dyrt att köpa på sig. Oj, Borderlands-guiden är där. Så ser ju snygg ut på sidan här. Ja, jäklar. Vi får ta fram dem. Ja. Åh jäklar, åh satan. Som sagt, den här är inte så, kanske är lite otympliga kanske att sitta med i soffan. Det kanske inte är det. Åh jäklar vad snygga de var. Men de var ju galet snygga. Det är kul ändå när skaparna lägger lite energi på sånt här. Alltså det, ja visst. Det är lite fancy. Där har du, ja, där har du den vanliga. Ja, oh, Game of the Year edition guide. Ja visst, det var det. Och så går den vanliga där, ja. Den är snygg, jag gillar den här tavlan. Bilden här. Ja. Du hade ju en snygg tavla, vi kan filma den här lite sen. Den är riktigt snygg. Ja just det, ja. Jag första spelet spelar hur mycket som helst, andra spelet bara så va? Ja, jag har inte tagit tag i det än. Jag har spelat... Ändå här nere så ser jag en snygg Mario Party 7-utgåva där faktiskt. Snygg. Med mikrogrejer. Ja. Här ligger Metroid lite överallt här. Ja. Inplastade spel. Men jag gillar, den var snygg. Jag gillar Mario Party 7, den var snygg. Och här David. Här är någonting du inte har. Ja, jag har faktiskt inte den där. Den där. Ultimate Cheats. Den där jag lever på att Tradera, jag vet inte hur många gånger jag lever på att Tradera. En fuskskiva till Metro Prime, eller vad är det? Ja, vad snygg hon var så, Amos. Ja, jättesnygg. Ja, jättesnygg. Man kan väl hoppa typ så här hur högt som helst och hoppa... Ja, alla powers. Ja, alla powers. Du kommer odöda också, för ingen liv. Enda sätt att klara spel. Vad fick du för den här, kommer du ihåg? Åh, det var så 50 spänn. Ja, det känns som jag borde köpa den här någon gång i alla fall. Ja, den var ju snygg i alla fall. Vad skulle du rädda om det skulle börja brinna här inne? Jag har faktiskt funderat, det är väldigt topp här. Ja. Och jag har kommit fram till att det skulle nog bli... Vad fan ska jag stå igen någonstans då? Mm. Det kan vara bra att veta. Så du vet inte ens vart det står, så om det börjar brinna... Det här skulle jag nog ta med mig ifall... Metal Gear Solid. Oh, nice. Det här har jag spelat så mycket alltså. Så det, jag tycker det är så fantastiskt bra att spela. Så det är inte en specialutgåva du skulle rädda, utan skulle, det är liksom det du... Det spelet, är det ditt favoritspel också? Ja, nära på så. Ja. Ja, vi börjar komma långt in på hyllan nu och då ska vi se, då har vi lite mer specialutgåvor. Hitman är väldigt rolig, animifierad nästan version. Är det något som följde med en box eller? Ja visst, det gjorde det. En stor jäkla låda. Ja. Den var det här. Här har vi den, ja. Tycker du om Hitman-spelen? Jag har faktiskt inte spelat något av det här. Okay. Det enda spelet. Jag har inte heller spelat Hitman faktiskt. Sen har vi en jättesnygg Lara här, Lara Croft. Är det från nyaste spelet? Ja. Mm. Och det här är väl Darksiders va? Ja, det är väl Death. Vad heter. Oj. War of Death. Passar bra den här. Funkar den eller? Ja. Maskerad någon gång kanske? Varför inte? Bilfesten. Snygg. Och så ska vi se, mer gubbar här hade vi också. Splinter Cell. Metal Solid. Åh, oh, Beyond Commando också. Ja visst. Men jag fattar inte varför de skulle sätta på honom, det är jäkla afrot. Jag vet inte heller. Men vi har faktiskt träffat... Afrot? Nej, vad säger jag? Rastafari, vad heter det? Vi träffade faktiskt en som hade... Det är ju svenskar som har gjort det här spelet. Ja, visst är det. Vi träffade en av dem på en pub en gång. Och han berättade, vad sa han? Att det var det här håret för att det skulle ha en liten cool effekt. Ja. När gubben så här, svingar i sin arm. Så skulle det vara lite coolt om han hade långt hår. Jag tror det var det. Ja, men det var... Men det finns ju även en fuskkod där som man kan få orange hår. Precis som originalgubben har. Det är lite tur faktiskt. Och så ska vi se, där nere har vi varit, det var lite blandat. Och här har vi ännu mer specialare. Jag gillar den här alltså. Ja, den är riktigt Borderlands. Det finns ingen härligare känsla när man kommer till en sån här kista och ska loota vapen. Nej, precis. Och så ska vi se om det ligger några vapen här i då. Man får nog trycka här. Ja, det var... Det var inte så mycket vapen där i.
var inte så mycket att loota här. Nej, det var rätt tomt. Men snygg box, det känns cool. Andreas med... Nu tar vi en frihet här. Ja. Ja, vad tavlan vi... Det som Robin har gjort här är att han har ju typ gått i en tv-spelsbutik och hämtat reklamposters och sen skär till dem. Och då blir det helt plötsligt 1000 gånger snyggare för man slipper få massa reklam och... Så det är bra tips för er hemma från Robin här. Vi snygga till det lite. Vi ser mer... Åh, oh, den här ska stänga den också. Ja, måste stänga annars. Mer kister. Åh, oh, det här var tung känner jag. Vågar jag ta den här? Ja, gud. Bara... Uncharted, kan man ha som matlåda också kanske? Matlåda? Ja, ta med sig till jobbet. Ska vi öppna den eller? Ja, man, det är bara att göra sådär. Jaha, okej, okay, det här var bara fake. Ja, jaha. Nej. Jaha, oj. Oj. Oj, oj. Fick man med allt det här alltså? Ja, visst. Det är en specialigt gåva. Ja. Oh, jäklar. Snyggt. Läckert. Vad var det i den här lådan? Det var figurer och lite ja, sånt där. Ja, figuren här och sen är det Nobelt i spänn och sen halsbandet med ringen. Och... Ja. Vad han inte ser ut som Drake. Nej. Nej, det var en väldigt ung Drake, ser ut som. 40-årsåldern här någonstans. Brat. Ja. Sen hade vi så motsågen här till Resident Evil. Den är cool. Och någon Star Wars. Assassin's Creed hade vi här lite. Om Batman kan vi ta fram va? Den är lite läcker. Är det första Arkham? Nej, andra byrån. Arkham City. Ja, precis. Ja. Snygg. Och så även, det här tyckte jag var jättekul innan det kom. Men jag var lite besviken när det kom. Ska vi se, Alien vs Predator. Man får ju med en facehugger här då. Kanske är svårt att se i kameran. Men man ska få med den i alla fall. Den ligger i och sprattlar. Mm, hör hur den sprattlar. Ja. Det var samma för mig. Jag hörde att det skulle vara skitbra. Ja, eller... det var ingen bra spel. Sen hör man sen. Världens hemsta så lätt fan jag öppnar. Jag förstår det här och skämmas. Gud, det var riktigt dåligt. Nu är det så här Robin. Att du har ett rum till tydligen. Ja, biorummet. Ja. Man sitter och myser med avslappning. Ett filmrum. Så jag tänkte filmrum. Vi skulle ta och kika in det. Det kan vi göra. Men underbar hylla får man säga till att börja med. Jättemysigt. Men nu tar vi filmrummet. Då är det dags för filmrummet. Som innan där så har vi... Står någon som vaktar? Ja, en vakt här. Riktigt snygg. Det har man verkligen låten. Du, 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 du. Yes, då kör vi. Ska vi öppna här? Vi öppnar filmrummet. Då ser vi hur det ser ut här. Åh, jäklar! Oj, oj, oj. Wow, mysig belysning har vi här också. Wow. Åh, jävlar. Oj. Snyggt. Åh, jäklar, skärmen. Wow, jag sveper ändå. Ja, jag tänkte, har du sett vad som stod där framme då ändå? Oh! Jäklar. Då ser vi alltså allt från en ordentlig duk. Och här, kolla bakom dig. Oj! Och kolla här då. Hallå, tyckte vi att det hade så mycket samlarfigurer där ute? Kolla här! Jag måste filma de här först bara. Syns det något i kameran eller? Ja, det ser bra ut. Det är lite mörkt får vi ursäkta om. Ja, det ska vara mörkt i ett filmrum. Okej, okay. Ja, nu vänder jag mig om då. Jag har inte sett själva vad ni har sett än. Nej, kolla här vet du. Jag tror någon som gillar first four figures i alla fall. Allihop. Oh, jävlar! Kolla hur nej! Topphyllan är. Jag ska filma. Sådär då, Robin, du fixar belysning här åt oss. Så vi ser någonting. Mr. Handyman. Så där kan vi filma lite, Andreas. Vi kan börja lite snabbt här uppe igen. Fullt med mycket filmfigurer va? Mestadels. Ja, jag är för dålig på film. Robin får säga själv vad det är för det. Bara filmer. Det är Terminator, säger jag. Alien. Här har vi då, det är Killzone. Du får med Robin och hjälper detta med. Killzone. Ja. Och det underbara Metroid Gunship. Ja, jag tycker jättesnygg. Du har båda två till och med, ser vi här. Man, ja. Ett är från Super Metroid och ett från Metroid Prime 2, va? Precis. Echo. Den där orange är från Metroid Prime 2, va? Ja, det precis. Det ser man lite på de här raketmotorerna som är lite mer... Men där är ju också, det är fantastiskt snygga. Ja, de är jättesnygga. Ljus och grejer. Ja, jag kommer Helga Astill. Ja. Mm. Ja. Vem är hon? Vem är det? Röda tjejen? Ja, det är nog ingen som vet här. Nej. Vet du? Buffy Vampires. Jaha! Den tecknade versionen. Jaha! Den var så jävla snygg så jag köpte. Ja, det måste ju vara enliga historien va? Ja, visst är det. Det händer man igen sen lite. Och sen har vi Samus. Samusarna. Vi har Sheik. Och den är ju snygg, Prime. Face and suit. De är snygga Link-figurer. Link-figurer. Åh, det här är Dark Link också, ja. Det kan du lysa i ögonen, va? Kan du inte det här? Dark Link. Det är exklusiva varianter. Ja, det här är non-exklusiv. Ja, det var det. Det ser ut som Sonic står och petar sin näsan där. Ja, jävlar vad stor han var, Sonic. Ja, han är på väg. Och så Gamecubes. Jaha, oj. Många som har kontrollerna, den är ute nästan. Är de oöppnade hela bunten? Nej, jag har de där. Zelda, sen är det ju... fotboll, de är nya, sen har en till här, vad heter det då? Resident Evil. Vi gillar något här Andreas också, var det va?
Ja, nu kan vi lysa på dem här ordentligt. De var riktigt snygga. Det är Team Fortress 2 gubbar. Ja, det var snygg detaljer på den. Den var riktigt... Ja, men fint. Ja. Men Heavyn här borta, han var ju... Han var ju lite kaxigare. Coola. Vad får man ge för sån här då, ungefär? På ett ungefär? Ja, den här kostade 1-4, så var det 1-3, så inte alls farligt. Nej, men runt 1000-1500 ungefär för alla de här statyerna också. Och det går ju att köpa mest av de här fortfarande på firstfourfigures.com, tror jag. Ja, jag tror de flesta slut där. Ja, många har blivit slutsålda och gått upp lite i värde faktiskt. Tänker du? Ja, men alla figurer är det här, men här har vi ju... The masterpiece, ja, in the room, här har vi ju våra autografer. Precis, hur länge sedan var det vi signerade den här posten? Ja, ah, här står det ju. Ja, 12-10-06. Min smile har varit lite sned där. Ja, det har varit lite. Kanske stod illa. Lite på sniskan. Riktigt snygg plansch där också faktiskt. Sagt och lovat, så där är det. Ja, det är, hänger. Jag har verkligen hållit ditt ord. Ja, så där uppe har vi Iron Man, Spider-Man och är det... Vad fan är det, kristallskallen från Indiana Jones 4? Ja, varför är den där? Det finns ingen annanstans att ställa. Men den här soffan, wow! Ja, här sitter man. Här sitter man ju som en kung. Alltså. Ja, här sitter man skönt. Och så projektor och... Prova då, Emily. Mm. Har du provat att spela här inne, eller? Ja, gud, det, det går också. Ja, det är alltså. Ja. Man blir lite irrhuvud ett tag. Lite popcorn här och... Det blir för stort, liksom. Och det är ju 5.1 ljud, eller 6.1 kanske. Ja, det enda man saknar är ju en mugghållare, alltså. Ja, jag har skulle haft en sån, men... Eller hur? Han har den där Gamecube, vet du, och så staplar han. Vi kan få lite... så här ser det ut när man sitter här. Häng ett svärd i taket, ja, gör just. Det. Ja. Man ser så nya grejer hela tiden. Coming in for landing! Say hello to my little friend! Nej, vi börjar spåra ur här lite. Vadå? Jag har hittat en kompis här. Jag tar med den här hem då och lek lite med. Så då har jag en reserv. Ja, precis. Ja, du har säkert tre utav varje. Ifall ni kraschar. Ja, underbart Robin. Ja, men tack så jättemycket för att vi fick komma och rota i din samling. Vi fick mat, vi fick tårta, vi fick se ett underbart filmrum, ett underbart spelrum. Ja. Vi har fått två katter. Ja, vi har stirrat henne lite på ett gym. Vi har gjort allt möjligt här. Liksom. Alltså en sak du inte har berättat än. Ja, du hittar lite för varför det är så mycket specialutgåvor som du... köper. Ja. Ja. Undrar om det är någon av er som kommer att ha trott. Jag köper faktiskt allt det här. Av en anledning. Okej. Okay. Jag ska skänka bort alltihopa. Ja. Oj! Jag ska skänka bort alltihop till ett museum sen när jag är färdig. Oj! Ingen, det ska inte bli någon mer ägare på här, utan det nästa blir som ett museum så får de liksom ta hand om allting. Det var jävligt. Det var coolt. Det var... En sån applåd till den. Ja, vänta! Faktiskt är det en tanke jag själv har haft, vad fan, om den dagen jag dör, vilket man kommer göra någon gång, vad ska jag göra med mina spel? Ja, för det är jättetråkigt att sälja dem på sin dödsbädd. Jättebra idé, coolt, fint. Så såg jag med det, så allting, allting ska... Ja, det var... Ja, det finaste jag hört i år, tror jag. Ja. Det är för mycket inplastat och så, kan jag tänka också att det ska vara... Coolt. Så orört som det kan vara. Precis, och därför köper jag samlingskap så att vi inte mer titta på våra spelkassett. Liksom. Ja. Det finns liksom figurer, det finns som man kan gå och titta liksom, på. Smart, häftigt. Så det är hela tanken. Så... Ja. Mm, kul. Jag hoppas att testamentet är skrivet redan. Det är inte riktigt klart än. Men ifall av, om det ska hända någonting så är det alltså, det finns punktat vad som man vill ska hända. Coolt, så, cool. Så att det inte hamnar någonstans där det inte är så. Mm. Du hade en bra poäng i slutet. Ja, ja, tusen tack. Väldigt mycket tack. Och ja, kommentera gärna mycket och säg vad ni tycker om Robins samling. Och vi ses hos nästa samlare, helt enkelt. Ja, men du dess. Ha det bra. Peace.